med i fältet till Om. Den kommer! Och så räddes den på sträcken! Så när Tromsö här och var det möjligheten. Tromsö fick till att ta guld. Och detta kommer årets skåring! Heading från mittbanen! Jonas Samuelsen driver kampen i 21. Och har vi sett det någon gång? En heading från mittbanen som går i mål! Jag har aldrig sett det! Och nu har jag upplevt det också! Det är ju fantastiskt att se! Ett brassespark och heading från mittbanen. Denna kampen har haft det meste. Och Dag-Eile Fagermo selvfølgelig. Siden. Men at du i det hele tatt fikk oppleve det, Samuelsen.